Lägg åt hans andra hållet där, Johan. Mot hans andra hållet. Han tappar snart triangeln. Det här är jättebra. Driv över ena benet. Bra. Sträck på din höft nu. Ta det benet där. Sträck fram din höft. Allt bra, Johan. Allt bra. Sträck fram höften. In upp. Johan, sträck fram din höft med benet där. Fånga allt ner och så sträcker du på höften. Så ja. Och så upp med din höft. Upp med din höft. Så där ja, där ja. Lägg åt andra hållet istället. Andra hållet.